Om vi inte får godkänt i alla ämnen så får vi inte spela. Ja, det är kört. Vi förlorar finalen. Helt klart. Lugna dig. 14 försäkrade att videon vi såg inte var samma som han editerade. Ja. Han ringer hem nu för att de ska kolla igenom hans dator och skicka en kopia som han har sparat. Så det löser sig. Just det! Så fort han har videon och visar den för Olsson så löser sig allting, eller hur? Ja. 14! Killar, kopian jag hade hemma, den har försvunnit. Jag vet inte vad som har hänt, men de kan inte hitta det någonstans. 14! Lyssna nu, Nikatatopoulos. Det är bäst att du hittar den. Annars kommer de inte kunna hitta dig. Innan jag kom till Iyad så sprang jag på två killar från Sharks. De tog min ryggsäck och retades med mig. Och allting ramlade ur. Ja, och då bytte de ut USB-minnet. Det var de som spelade in videon. Det var inte vi. Duarte. Det är väldigt enkelt. För att visa att du talar sanning så måste du ha en kopia av videon hemma. Jag blev hackad. Ja, det var Camilo. Det är alltid Camilo. Camilo ligger bakom allt det här. Duarte. Men förlåt. Det är så att Camilo vet att om vi inte får godkänt så får vi inte spela finalen. Vad kommer att hända, tror du, Gabo, med allt det här? Att allt kommer att lösa sig. Hela den här grejen är orättvis. Klart att det var Camilo. Ja, jag vet inte. Inte säkert. Även om magistern tror på oss, så utan videon har vi inget arbete att redovisa. Precis. Du kan inte betygsätta vår grupp. Jag kan inte fatta att det här händer. Allt det här är ju som en enda stor mardröm. Hallå? Se Disney 11 på Disney Channel.